mycket om Bentner. Vad är din uppfattning om honom som spelare? Ja, en duktig spelare som har varit ute i Europa jättelänge och bevisat i Arsenal och bevisat nu i Wolfsburg när han hoppar in att han kan göra mål fortfarande. En riktig boxspelare, farlig, så det gäller att ha koll på honom. Hur är hans status i Danmark? Det verkar som det skrivs väldigt mycket om både. Han är väl lorden som man säger. Nej, men det är han. Har ju varit lite, alltså spelat sådär lite upp och ner också i Arsenal som man har förstått och suttit lite på bänken och sådär, men så ser man ändå att när han hoppar in så visar han de kvaliteterna han har. Och jag var med för länge sedan i FCK och så kom han hem och tränade någon sommar där också. Då får man se kvaliteterna på plats också, så det är en riktigt duktig forward. Var är han bäst, i boxen eller på sociala medier? Det är nog en mix av det där. Nej, jag tror han är bäst i boxen.